Ja, det är basketkorg. Du kan löpa runt. Yoga på taket. Vi är i Rosendal i Uppsala. Det här är ett område nu som utvecklas för fullt. På något vis så hänger det här ihop med tåg också, eller? Ja, inte Rosendal gör inte det, men södra staden. Handelskammaren har under många år drivit frågan att vi behöver två ytterligare spår mellan Uppsala och Stockholm, det vill säga fyrspår. Staten tycker att det här är en väldigt bra idé, men motkravet var då att Uppsala kommun ska bygga 33 000 bostäder. Som en stad i staden kan man säga, en helt ny stadsdel. Här har vi en unik möjlighet att skapa innovation. Södra staden kan alltså bidra till att vara Sveriges testbädd. Det ska alltså byggas vid Bergsbrunna, den nya tågstationen. Som ni ser, det är i princip åkermark här. Så 33 000 bostäder och ytterligare två nya spår mellan Uppsala och Stockholm. Så att våra 40 000 plus pendlare snabbt kan ta sig i huvudstadsregionen. Det som får mig att fundera lite och kan vara något oroande, det är att jag nu får signaler över att andra projekt i andra delar av Uppsala nu stängs ner. Det kan skapa polarisering och det är någonting vi tillsammans behöver motverka. Jag tycker att det är jättespännande. Jag är fullt optimistisk och tror mig att veta att det är precis det här Uppsala, huvudstadsregionen och Sverige behöver.